Välkommen Eva till det här samtalet. Tackar. Vill du börja berätta om dig själv? Ja, jag känner mig väl som inte någon särskilt speciell person. Mitt liv egentligen har bestått av att jag har velat hjälpa människor. Och mitt yrkesval, jag är lärare. Jag ville, och tidigt gick jag in som lärare att vilja hjälpa och undervisa och hjälpa barn framför allt. Och sen så satsade jag på politiken då. Och det är nu snart 20 år sedan. Mm. Och i det också att vilja hjälpa människor. Så som individ så ser jag mig själv då som en person som gärna vill sträcka ut en hand och försöka hjälpa andra. Mm. Och jag har ett brinnande intresse för barn. Och därav det här med lärarutbildningen och ett engagemang i Rädda Barnen. Som jag har haft under väldigt lång tid. Jag är ordförande då i lokalföreningen. För övrigt så är jag lite granna, min bakgrund är ju den, min mamma är ju från Gällivare kommun då. Mm. Min far kommer från södra Sverige. Vill du berätta lite grann om ditt politiska engagemang? Det har ju hela tiden inriktat sig på utbildning, utbildningsfrågor. Mm. Det är där jag har lagt mitt engagemang. Och det är väl så här att eftersom jag började som lärare tidigt och jag såg bristerna då i skolan och sen som förälder och såg bristerna. Så på något sätt så riktades det in på att ja, man måste gå in i den politiska vägen om man ska kunna förändra och göra det bättre för barnen. Mm. Och det är det jag har kämpat för egentligen sedan 98. Att vilja göra det bättre för barnen och vilja göra det möjligt för alla barnen att nå mål. Mm. De mål man sätter upp. Och det har väl inte lyckats i alla delar. Alltså politiskt arbete, det är svårt. Det är ingenting man säger, ja men det här gör jag och så genomför man det. Utan det är små steg. Och under alla årens lopp så har man fått tänka på de här små lyckosamma delarna. De små sakerna man har lyckats med. Men jag har ju inte gett upp. Och nu är jag ju ordförande då i barn- och utbildningsnämnden och känner att det kan vara nu jag har möjligheten att göra förändringarna. Mm. Och egentligen, alltså, det jag nu brinner för, det är att alla barn ska kunna läsa och skriva. Mm. För det är inte alla förunnat idag att kunna läsa och skriva. Och jag har ju också hela tiden suttit i kommunfullmäktige för Moderaterna då. Och när jag kom in i Moderaterna så var det egentligen då min moster som heter Ingrid Appelqvist. Och hon var ju en väldigt särskild person. Och jag tror att i Moderaterna så har kvinnorna alltid varit väldigt starka. Eller för mig känns det så här på orten att det har funnits starka kvinnor. Vi flyttade till Malmberget 1986. Mm. Och min familj, mina föräldrar, mina morföräldrar bodde ju i Gällivare då. Deras reaktion eller var ju lite grann att Malmberget. Och var väldigt förvånad över det. För det var ju inte så där kanske ens accepterat att flytta till Malmberget från Gällivare. Men eftersom både jag och min man jobbade i Malmberget. Och jag har jobbat i Malmberget hela mitt yrkesverksamma liv. Då, så tyckte vi att det var mer naturligt att bo där också. Mm. Och min mamma, hon var konstnär. Och hon sa det. När vi hade flyttat upp till Malmstad så sa hon. Jag måste ju erkänna, sa hon, att det är så vackert här, så när man ser på utsikten. Mm. Och hon sa alltid, det här skulle jag måla. Men hon har aldrig gjort det faktiskt. Och jag har väl känt, de här senaste åren har vi kanske varit ganska ensamma om att vara politiker från Malmberget. Mm. Och där har jag upplevt det som en viktig uppgift att spegla. Mm. Spegla både för andra kommunbor, men också utanför Gällivare, hur det är att bo i Malmberget i nutid. Mm. För att 1986 när vi flyttade dit, då var det ungefär som att bo i Gällivare, förutom att vi hade bättre utsikt än de som bodde i Gällivare. Så är det ju. Ja. Det var ingen större skillnad. Men nu är det stor skillnad att bo i Malmberget då, än att bo i Gällivare. Mm. Så är det. Ja. Mm. Kan du beskriva lite hur det är nu? Hur är det nu att bo? Men min första upplevelse av Malmberget när jag var ung, då var jag i gamla Nordan. Och då så, det var en teaterföreställning och det var Riksteatern tror jag.
Och då skojar de med att om man kliver ut genom bakdörren så kan man kliva ut i hålet. Och jag hade inte ens ett grepp om då om att det fanns ett hål där. Eller ja, alltså när man var barn eller ung och bodde i Gällivare, man hade inte grepp. Det är min första upplevelse. Det var en passus. Vi har ju bott då 30 år på Malmstad. Så har min väg hem ändrats 3 gånger. Man har gjort om vägen. Från din arbetsplats? Från arbetsplatsen. På gymnasieskolan? Jo, eller? Precis. Välkommaskolan? Jo, och nu på Bäckskolan. Men Bäckskolan, det är ju ungefär samma. Det här är ju inte normalt för människor att uppleva. Att hemvägen blir förändrad. Och det är ju gropens utbredning som är orsaken. Från början var det ju nära från Malmstad upp på stan. Mm, ja, det var det. Nu är det ju väldigt långt. Ja. Så att, det har ju också hänt. Att från att det har bott centralt så bor man nu ocentralt. Ja. Och jag kommer bara ihåg den raka vägen upp på stan. För det var från oss då på Bergmansvägen så var det en väldigt rak väg. Att gå upp på stan. Mm. Och den är helt borta. Så när vi tittar ut från mitt hus då, så är ju den vägen helt borta. Den finns inte mera. Det är inte bara hemvägen som är förändrad. Mm. Utan servicen. Mm. Hur ser du på det? Alltså jag då kanske inte känner av så mycket servicen. Därför att vi är bilburna och så vidare. Så att man, affärer och alla de här bitarna. Det är inte så stort problem. Men jag ser ju de som är äldre. Mm. Som kanske inte har bil. Då är det ju komplicerat. Alltså det, från Malmstad och upp på stan. Det är ungefär som att gå från Malmstad till Gällivare nu. Det är ungefär samma sträcka. Och det är för långt att gå för att köpa mjölk. Mm. Mm. Det känns ju som att det är avlägset på något vis. Mm. Nu. Jag förstår det precis. Att från att ha varit nära samhällscentrum. Så är ni nu utanför. Mm. Så ni har kommit ut på landet. Mm. Och jag tänker på du och din man Lars. Ni har ju 2 barn. Mm. Som är uppvuxna, födda uppvuxna i Malmö. Mm. Vilka skolor gick de på? De har gått på Malmstadsskolan. Och sen har de ju gått på, de har gått på friskolan uppe på Malm Hotell. Och sen på Välkommaskolan. Mm. Mm. Båda. Mm. Han de uppleva att hemvägen förändras? Ja, det har de ju gjort. Inte den här sista omgången, men 2 av förändringarna har de ju upplevt. Och de har ju fått jobba i skolan då hela sin uppväxt med Malmberget och gruvan. Och jag tycker väl att de har blivit lite lurade, för de har ju fått göra visioner om Malmberget i framtiden. Och vad kunde man göra Malmberget? Och lite grann så har de ju tänkt sig att... Alltså det man såg, när man tittar på gamla bilder och teckningar och det, så är det ju att gropen skulle ha kunnat bli en bassäng och man skulle kunna ha en hängbro över från Malmstad in till centrum och sånt där. Och någonstans så var ju det omöjligt från början. Och när man lyssnar på ungdomarna här, som jag inte kan, jag har ju inte vuxit upp i Malmberget. Nej. Så jag har ju inte den bakgrunden, men när man lyssnar på barnen och deras berättelser och sonen är 28 år, så hans kompisar, att de tar det ganska hårt det här. Och min son sa så här, men var de tvungna att förstöra tomterna, sa han då. När man rev husen så har man ju kuperat, man har gjort lite parkområde av det så att säga. Så att, det går ju som inte att känna igen sig. Nej, inga husgrunder kvar. Inga husgrunder, inga träd, inga häckar, inga buskar. Nej. Utan allting är ju lite som nygjort. När barnen var små, hur var det att bo i Malmberget och på Malmstad? Alltså, jag tror att när vi flyttade dit och barnen var små, då var det inte stor skillnad mot för att bo i Gällivare. Nej. Alltså, det var ungefär samma situation för barn i Gällivare och i Malmberget. Mm. Men idag är det ju inte så. Känner du dig nu som Malmbergsbor? Mm. Jo, det gör man. Alltså, vi känner oss verkligen som Malmbergsbor. Alltså, det gör vi. Men jag har ju en kompis då som heter Barbro Sjöström. Hon säger att hon är ju en genuin Malmbergsbo. Hon är född och uppvuxen där. Ja, just det. Och sen, flera generationer, hon bor inte där någon mer. Vad tror du om Malmberget i framtiden? Jag tror inte att det kommer att finnas... Alltså, egentligen så är ju Malmberget sargat idag. Mm. Det är ju delat i 2 delar och
Jag måste säga framåt, jag tror inte att det kommer att finnas något Malmberget. Det känns ju som när man bor där och det skakar och det mullrar och det släpper och det dammar och det allt det här hur lång tid orkar man eller kan man eller är det möjligt att bo? För att berget är ju också ganska sargat under oss. Så jag undrar hur mycket Malmberget det kommer att finnas. Och om man tänker så här, det partiet som du arbetar i, Moderaterna, hur ser ni på Malmberget? Det är ju i första hand min man som har jobbat med de här frågorna. Och han har ju redan tidigt, och det kanske var 2002 eller någonting sånt, när det blev väldigt mycket förändringar, sagt att vi som parti, vi tog ställning för att vi tyckte hela Malmberget skulle lösas in. Att det här med att det försvinner bit för bit, och det är plågsamt, det är väldigt plågsamt för människor. Ungdomar som bor där, kan de se någon framtid? Svårt, jättesvårt är det. Samhällsomvandlingen är så väldigt tydligt. Och hur det försvinner gradvis. Och jag håller med om att det är en sorg i det här, eller vad ska man kalla det för? Att en del hus och så hinner bli så nötta och slitna i centrum speciellt innan de försvinner. Eller vad säger du om det? Inte bara i centrum, utan överallt är det ju så att vi som bor där, vi har ju funderingar hela tiden på hur mycket ska vi lägga i, hur mycket ska vi renovera, hur mycket ska vi förändra. För det gör man ju i ett boende, man förändrar ju hela tiden, man utvecklar ju sitt boende. Ja. Men om man inte ser att man kan bo där, eller man vet inte om man kan bo där. Alltså nu egentligen, när man bor på Malmstad, nu känner ju vi att det sprickor hit och dit, och vi undrar egentligen hur länge vi kan bo där. Och det här har vi ju känt under väldigt lång tid. Men sen centrum och det som har hänt där, det är ju förfall. Nej, alltså någonstans så går det går inte att lägga pengar i det här. Nej. För det är ju pengarna i sjön. Det som vi vet ska försvinna. Så man måste ju hålla ett visst underhåll i allting. Men just det här, utveckla går inte, va? Nej. Och det är det som behövs med alla byggnader. Alltså ett tag när jag promenerade hemifrån mig då och upp till Malmberget, så rev man ett hus på förmiddagen och sen rev man ett hus på eftermiddagen. Och då var det alltså, nu funderar jag på det, så jag har inte ens fotograferat någonting av det här, vad som hände då. Men jag tror att det var så smärtsamt det här att se hela elevhemsområdet som försvann, och så hus som revs. För att häromdagen när jag körde upp då, så då stod det en grävskopa i ett hus som var som, det var halva huset kvar, och då gick jag faktiskt upp och fotograferade. Och då undrade jag, vad var skillnaden nu? Varför kunde jag fotografera nu? Men jag har inte gjort det när hela elevhemsområdet försvann. Men det här var ju vardag ett tag för oss. Ja, och då fotograferade du det inte, för du var så van vid det. Jo, eller kanske jag kände, eller det var så skräckinjagande, men nu fotograferar jag, för nu har jag blivit van. Alltså lite mera, nu har man sett den där bilden. För vanliga människor, de har nästan aldrig sett ett hus rivas. Nej, inte på det sättet. Nej men grävskopa rakt igenom. Nej, det har man inte sett. Och tänk när de samlade ihop, till exempel elevhemsområdet, så samlar man ihop alla oljetankar på ett ställe. Och liksom. Så det är lite så här surrealistiskt. Då promenerar vi ju mycket runt och tittade på, vad är det man sparar också? Vad är det man sparar från hus då? Som går att återanvända. Upplever du att man sparade mycket? Nej, inte speciellt mycket. Ett hus, man upplever det som en stabil en byggnad, det är som någon form av stabilitet över det hela. Men när man river det, då upplever man det mer som ett korthus när det rivs. Va? Så det är ju känslor som, och då tänkte jag mycket på dem på elevhemsområdet. Tänk dig de som har byggt husen, de är ju i livet. Alltså de ser ju sina hus trasas sönder av grävskopor. Och de lever ju, de människorna. För normalt så kan man tänka sig att ett hus står i någon 100 år, och de som har byggt det kommer aldrig att se när det rivs. Va? Så jag förstår de som har flyttat också.
Jag har ju både den här bilden av att bo och leva i Malmberget och barnen har vuxit upp där. Och sen har du den här politiska erfarenheten. Du kan direkt se hur de politiska besluten har påverkat er som bor i Malmberget. Det finns inget positivt i det som händer i Malmberget. Och det är det jag liksom försökte vända på för barnens del. Att det är unikt. De har kunnat använda det unika och försöka vända det till något positivt. För annars alltså att liksom slå sönder ett helt samhälle så här. Nej, det finns inget positivt i det. Och jag har en till känsla som jag upplevt. Och det är plantshoppen. För jag är väldigt förtjust i blommor. Då. Ja. Och den plantshoppen, det har ju varit en central punkt. Och det var ju även när man bodde i Gällivare. För alla köpte blommor på plantshoppen. Och sen det blev ju väldigt hastigt som den fick slå igen. Vi trodde ju då vi skulle köpa plantor där. Och det trodde ju han som ägde den också. Mm. Och så plötsligt så fick de ju, nej det går inte, vi måste stänga av. Och han fick ju sälja det snabbt. Och så stängslades det in. Undrar om det liksom växer några blommor där innanför. Det har fröat av och så här. Och jag kommer aldrig att veta om det växer några blommor och hur det ser ut.